Man kan bara sving. Oh my god, Bultis. Oh my god. Hej YouTube. Välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag har det varit en patch på Fortnite och det har kommit nya grejer. De har uppdaterat massa i spelet och det här kommer bli riktigt roligt. Innan vi drar igång och går igenom dagens patch notes så vill jag att ni klickar på tumme upp direkt. Tumme upp min video så fort ni ser det här. Dra en like på videon. Prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det och klicka på ringklockan så ni alltid får notiser, för det hjälper mig jättemycket. Då ser ni när jag släpper videos varje dag och jag kämpar för att nå 100 000 subs. Så vill ni hjälpa mig med det så är jag evigt tacksam. Utöver det, gillar ni det jag gör och vill stötta mig extra, använd jättegärna mig under Supporter Creator. Det är helt gratis, det håller i 14 dagar och sen måste ni förnya er och allting. Jag är skittacksam. Nu kör vi igång! Så, patch notes, what's new? The baller, keep the good times rolling. Combine your boost and grapple to perform unbelievable feats with the newest vehicle addition to Battle Royale. Så det är alltså en hamsterboll. Den ser helt sjuk ut. Kommentera vad ni tror om den här. Den här kommer bli helt maxad. Vending machines. These convenient machines now dispense things free of charge, but only provides one item weapon before disappearing. Så nu kommer man inte kunna köpa ut saker ur vending machines längre, utan det finns en gratis sak per vending machine och när man har tagit den så försvinner den. All right, det här, oj, weapons and items. Baller, this single seat vehicle is found at expedition outposts and around pirate camp loot stashes. Så det finns alltså på där flygplan spanade innan, på de här röda uppe på berg och runt piratkamp, så här pirate camps. Just attach grappling boost from to push up cliffs or swing through the trees. Man kan typ flyga runt. Det här kan bli lite sjukt alltså. När man sitter i den så kan man inte ta damage, men själva bollen har 300 HP. Det här, lyssna nu, Infantry Rifle, removed common rarity. De gråa Infantry Rifle är äntligen borta, tacka gudarna. Alltså det är det bästa hela patchen, inga mer gråa Infantry Rifles. Oh my god, det har varit det värsta i vapnet någonsin. Vad tycker du som tittar på det här? Har det varit bra? Infantry Rifle, jag hatar det. Clingers, reduced max stack size från 10 till 6. Så man kan bara hålla 6 klingers istället för 10. Vending machines, det sa jag ju. De har tagit bort där och de har sänkt det där. De har sänkt loot-chansen för treasure maps från 0,5% till 0,27%. Så hälften. Bugfixes, det är bara standardgrejer. Här, okej. Gameplay. Battle Royale crossplay matchmaking. Så alla för er som spelar på Xbox eller PS4, ni kommer nu kunna spela mot varandra i samma servrar, crossplay. Så ni kommer möta, ni som spelar på Xbox kommer möta Xbox och PS4 spelare om ni tar på crossplay, och ni som spelar på PS4 kommer möta Xbox One spelare. De har också gjort att mobilspelare och Switch möter varandra också. Så det blir kul. Nu ska vi se. Eliminations credit is now awarded to last damage in case of logging out, self elimination or elimination due to storm damage. Det här är skitbra. Så säg att du skjuter på en kille och han hoppar ner och dör, han stänger av spelet, han kraschar, han spränger sig själv, så får fortfarande du elimination, så att folk kan inte döda sig själva eller stänga av spelet, för då får man fortfarande killen. Place no ability, bla bla bla. Nu kan man dansa när man håller en ballong. När man hoppar in i en bil så kommer man automatiskt till förarsätet. Det här är nice. Added custom consume animations for the following items. Bandage, medkit, small shield, slurp och chug. Så att nu när man använder alla de här healing grejerna så kommer det vara en custom animation, vilket vi kommer gå in och kolla strax. Bugfixes, det är massa bugfixes, det är ingenting speciellt som är så, det är bara massa bugfixes. Nu kommer vi till här, limited time mode. The Getaway är tillbaka, så ni som inte spelade typ season 5, tror jag det var sist. Det är ett mode där man ska hämta en juvel och ta den till en flygande buss. Det finns 4 juveler och när alla 4 bussar har blivit tagna eller lämnade till, så avslutas matchen. Det är rätt kul, så pröva det. Events, okej. Gauntlet Solo och Gauntlet Duo är tillbaka. De kommer köra det i 3 dagar igen, hela tiden.
Enda skillnaden denna gången blir att när man kör matchmaking så kommer man inte bli teamad med sämre score duos eller solos efter 8 minuter. Så man kommer alltid möta de man ska möta med liknande poäng. De har uppdaterat nu så man får två poäng mer efter 15:e plats istället för 10:e vid solo. De har gjort så att starta en duomatch kostar 3 poäng istället för 2. Fast de har gjort att man får 2 poäng vid 6:e plats istället för 5:e. 7:e plats istället för 5:e. Det här är kul. Scallywag Duos Cup March 16-17. Så de har gjort att nu ska vi se. Topp 3% från solo duo från Gauntlet Cup kommer kunna spela i en 10 000 dollars turnering som kommer vara den 16 och 17 mars som heter Scallywag Duos. Så det kan bli kul. Så att ni som spelar topp 3% kommer kunna kvala in till en pengaturnering, vilket kommer bli nice. Performance issues, det är ingenting speciellt här som ni kommer kunna tänka på. Audio, ingenting speciellt här. Mobile, ingenting. Så att, all right! Nu ska vi hoppa in i en playground och testa hamsterhjulet. Vi ska testa Akon, vi ska titta på animationerna. Vi ska hitta en vändningsmaskin, kolla hur det ser ut. Så vi ses inne i en playground. All right, YouTube! Nu ska vi flyga och hämta hamsterbollar. Det här kommer bli helt maxat. Det kommer bli helt maxat. Säg hej till YouTube-ultis. Tjena, YouTube. Kolla vad många det fanns! 5 stycken, what the fuck? Damn! Nej, vad coolt! Okej. Åh, man kan bara svinga. Oh my god, Bultis! Oh my god! De är helt sjuka! Nej, det här är inte sant! Kolla! Du håller inne så flyger du! Elinor! Vi ska se om Elinor är hemma. Elinor! Ja. Åh jävlar! Alltså YouTube! Det här är helt flippat. Kom, kolla på hamsterhjulen. Ser du eller? Yeah. Ser du mig eller? Okay, vänta, jag ska bara få upp faten. Vänta. Alltså varför jag gör en massa sådana här skit? Fan, den skulle ha boost ju. Ser du vilken jävla fart man får eller? Jo, men varför lägger man in en massa sån här? Jag vet, ja men det är ju dökul ju, kolla. Det är som fusk. Ja men man kan ju inte skjuta. Den är cool! Kan vi skjuta på dig? Ja, fast jag tar inte damage, det är bara denna som tar damage. Kolla, man kan sitta i träd här. Kolla, man kan sitta här och softa. Den här var ju skit, tycker du den här var cool eller? Ja, den var dumt. Spela med. Okej, nu ska vi se slurpen, så ser det ut. Okej. Okay. Oj. Nej, fan vad coolt. All right, slurpen är använd. Oh, det var coolt. Okej, okay, mi. Ja, de var också asfeta. De var typ likadana, men de var coola. Och nu ser man också, fan vad coolt. Är den likadan? Den är ju bygge nu. Åh, kolla. All right, vi behöver hitta en chug bandage med. Åh, vänta då. Vad fanns det i vending-maskinen? Slurp finns det där. Det är en sak som är gratis. Ja, och sen försvinner det helt. Ja, bra. Kolla nu. Ej, ja men det är nice. Då kan man inte köpa grejer längre, okej? Okay? Jag har kit, okej, nu ska vi se hur kitet ser ut. Oh! Åh! Oh, det var riktigt fett! De har gjort seriöst. Oh my god. Det var riktigt seriöst. Alltså det var riktigt seriöst. Oh, hur ser chaggen ut? Man hittar ju alltid ju. Oh jävlar, vad stor den var. Kom och kolla på det. Ser ut som du fick en öl. Ja, det där måste jag klippa ut och lägga in i tumnaglen. Shit. Det där måste vi ta in i tumnaglen. Vänta, vi ska gå ut och ta lite bättre ljus här. Nej, det finns inga bandage. Det finns inga bandage.
Ska vi kolla i... Ja, nej, jag pallar inte slösa tid på det här. Jag kommer kicka live alltså. All right! YouTube, vi har gått igenom hela patchen. Allting nytt. Vi har kollat på alla animationer av heals förutom bandage. Men det kommer bara ta bandage. Akon har vi testat. Vi har tittat på vending machines. Vi har testat the baller. Så kommentera vad ni tycker är bäst i hela den här patchen. Drar ni några feta plays med the baller, skicka gärna in till mig för jag vill gärna titta på det och allt det där. Innan jag stänger av kan ni bara tumma upp om ni inte redan gjorde det i introt. Som jag sa innan, glöm inte att prenumerera. Det finns jättemånga som tittar på mig som inte prenumererar. Och jag vill verkligen jobba hårt mot 100,000 prenumeranter på YouTube. Så gör jättegärna det. Klicka på ringklockan så ni inte missar någon av mina videos. Följ mig på Instagram, @kevster, bara sök på mig. Så får ni ha en skitbra dag. Tack så mycket för att ni har tittat. Jag hoppas ni gillar mina patch-videos och mina guider och allting. Sådär, så ha en skitfin dag så ses vi i nästa video. Ha det gott, hej!